Hej och välkommen! Idag ska vi ta och kolla lite grann på prefix för de här stora talen som jag har jobbat med. Och jag har fortfarande samma tabell här. 100 upp till biljon. Vi har även då namnen på svenska. Och här har vi då det som kallas för prefix. Och pre betyder före. Så att man sätter de här före en enhet och på så sätt så talar de om hur stor den här enheten är. Vi ska titta på två exempel på hur man kan utnyttja de här prefixen för att på något sätt få saker lite lagomt enkla att jobba med. Det första vi ska göra är att omvandla då ett prefix, en enhet med prefix till en utan. Avståndet till månen är 384 megameter. Stort M som är mega. Hur många meter är det? Då börjar vi med att skriva ner att vi har 384 megameter. Det vi gör här nästa det är då att titta i tabellen och så ser vi mega, det stora M:et betyder 1 miljon. Så jag kan alltså byta ut det stora M:et mot 1 miljon. Så vi kan skriva då 384 miljoner meter. Och miljoner uttryckt i siffror. Då är det bara att klämma dit. Ser vi 6 stycken nollor. Så då har vi 384. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 6 nollor meter. Och då har vi alltså skrivit de här 384 megameterna i meter. Alltså vi har plockat bort prefixet. Och skrivit med enheten utan prefix. Så när vi omvandlar ett tal med en enhet som har ett prefix, då är det bara att översätta den här bokstaven i prefixet mot lämplig storlek. Skriva ut med de nollor som behövs. Men man kan ju tänka sig att vi ska göra tvärtom. Vi har enheter här, eller tal med enheter, och vi ska skriva med ett lämpligt prefix. Så vi börjar med 600 gram. Ja, 100. Vi vill gärna få bort nollen. Det är liksom det som är poängen med det här. Vi går till vår tabell. 100. Det är samma sak som hekto. Alltså ett litet h. Så det här, det är ju samma sak som 600 gram. Ja, och istället för att sätta nollorna på sexan så sätter vi ett prefix på enheten. Så vi får 6 och 100 är då hekto. Så vi skriver ett litet g. 600, eller 6 hektogram har vi av 600 gram. Vi går till nästa exempel. Och då ser vi här har vi 94 miljarder watt. Miljarder, då går vi upp till vår tabell. Miljard. Det är då de här 9 nollorna. Samma sak som giga. Stort G är förkortning på den. Så, här har vi alltså då 94 miljarder watt. Och det är alltså samma sak som 94, vi byter ut miljarder mot rätt prefix. Och prefixet för miljarder är då giga, stort G. Så då har vi gigawatt. Så vi kan alltså med de här prefixen antingen då, om vi får ett tal med prefix, plocka fram det utan prefix för att se ja, men hur stort det är, hur många nollor. Eller om vi har ett tal utan prefix så tycker jag, men det här var onödigt, hur många nollor. Vi sätter dit ett prefix. Byt ut nollorna mot lämpligt prefix. Det var allt för den här gången.